någon bara flyttar iväg liksom. Kvarlevorna tillhör en kvinna. Hon har troligtvis dött av strypning. Kroppen har varit nedgrävd i minst 4 år. Vad är din teori? Mamma, jag är inte ett skit här hemma. Och dessutom börjar de bli konstig igen. Vadå, är jag den enda som märker det eller? Du är sjuk. Och du ska få hjälp. Det är sant där. Jag lovar, snälla, jag hör hur det låter. Jag är inte galen, jag är inte galen. Snälla, du måste tro på mig.